Hur är läget, latmaskar? Jag heter Dick Lundberg och det här är första delen i en serie videos jag tänkte göra som heter Studio för lata. För dig som vill börja spela in hemma men precis som jag är lite otålig av naturen och inte orkar hålla på så jävla mycket. Vi börjar med öppna en webbläsare. Vi går in på reaper.fm och sen här ska vi ladda ner ett program som heter Reaper, för det behöver vi. Oftast, ja, här har du ju macOS-varianterna, det vet jag ingenting om, det vet säkert du bättre. Windows-varianterna, förmodligen så är det 64 bitar. Prova och installera den, kommer upp några felmeddelande eller skit. Ta den andra, Windows 32-bit. Installera det. Sen öppnar vi Reaper. Det kommer att se ut så här. Vi ska göra några små inställningar. För att det är så jag vill ha det. Under Options, New Recording that overlaps existing media items. Där klickar vi Trims Existing Items Behind New Recording. Tape Mode. Sen ska vi också gå in under Deems där. Och istället för Default så vill jag ha Default 5.0. Som är som det såg ut i den tidigare versionen. För det är den jag är van vid. Sen går vi in under File, Project Settings. Här under media ska vi skriva in audio där, för det kommer att samla ljudfiler i en egen mapp sen. Skönt att ha det sorterat. Sen ska vi klicka Save as Default Project Settings. Så! Ja just det, vi behöver en synt för den första lektionen. Gå tillbaka till webbläsaren och in på en hemsida. Surge Synthesizer github.io. Det räcker med att söka på Surge Download så hittar ni den. Vi har likadant här. 64 bitars versionen. Om det var 64 bitars versionen av Reaper du hade förut och annars den andra. Sen installerar vi den. Och går vi in på Reaper. Vi behöver först kolla så att synten finns med i Reaper ordentligt. Ja, vi skulle kunna börja göra så här. Vi gör ett track, insert virtual instrument on new track. Och Reaper kommer automatiskt skicka oss till mappen instruments. Det är där alla instrument hamnar. Och är allting som det ska så har vi search i listan. Vi dubbelklickar på den och så får vi upp den så där. Är det så att search inte finns med i listan, då går vi in i options, preferences, VST och kollar att sökvägen där vi installerade search finns med i listan. Annars så kan vi lägga till en sökväg, bläddra efter det och rescan där. Shoo! Nu har vi search här. Och nu ser vi här på vårat spår. Det lyser rött här. Det betyder att inspelning är på det spåret. Vi ska välja ett instrument här. Jag går in på percussion och sen så väljer jag en bastrumma. Nu ska jag visa er ett kort kommando. Ctrl R. Skitviktigt att kunna i Reaper. Det betyder inspelning. Och det är samma sak som att trycka på den knappen, som också betyder record. Vi gör det. Så kommer det att spela in på vårat spår som vi har gjort. Hade jag haft en MIDI-keyboard nu så hade jag kunnat spela och då hade det blivit toner där uppe. Nu har jag inte det, så nu är den här MIDI-filen tom. När jag stannade med space, den långa tangenten, och då får jag upp en dialogruta.
där jag kan välja om jag ska spara den här tagningen eller om jag ska ta bort den. Gick det bra? Spara. Blev det skit? Ta bort. Ja. Jag tar bort den. För jag ska visa ett annat sätt att sätta in en tom MIDI-tagning. Då går vi in på Insert och sätter in New MIDI Item. Då blir det exakt 4 takter långt här. 1, 2, 3, 4. Varje de här markeringarna. Vi skiter i det nu. Men i alla fall, jag dubbelklickar på den och då får jag upp en sån här virtuell keyboard. Det verkar vara samma bastrumma på alla tangenter. Så jag klickar in lite bastrummor här. Sen kan jag också ändra volym på dem. Antingen så där. Nu är det hög volym, de är röda. Och nu är det låg volym, de är gröna. Ja. Så, och det betyder om vi spelar upp det här också med space, start, stopp, space. Ni kommer tokuppskatta de här snabbkommandona när ni har jobbat ett tag. Ja, det är inte mer spännande än så. Men vi har början till en låt. Nu kan jag ta den här. Och det är också snabbkommando som gäller i nästan, som gäller i typ alla program, så det är inte raketforskning. Ctrl C och sen Ctrl V och sen så bara kopierar jag upp det här så länge jag vill ha det. Så. Can you dig it? Yes I can. Nu gör vi ett nytt spår. Insert virtual instrument on new track. Vad ska vi ha? Jo, vi tar Surge igen. Nu väljer vi en bas här. Bas 1 låter väl skitbra. Kan klicka bort inspelning där, för vi gör likadant här. Insert new MIDI item. Här har vi olika toner. Ja. Vi bara klickar in lite toner här. Ja, sen lyssnar vi på det från början. All right. Vi kopierar upp den. Ctrl C, Ctrl V. Okej, och då andra gången så vill jag ha lite variation, så då öppnar vi den. Jag vill att de här de här sista tonerna ska gå upp istället. Vi provar en hel oktav får vi se. Ja, men vad fasen. Det blir asbra. Kan vi... Ja, just det, för att markera båda. Det är ju också ett sånt här standardkommando att jag håller nere Shift och klickar på. Och då markerar jag båda. Ctrl C. Och sen kör vi till Ctrl V. Ja, nu börjar det likna musik. Och här tänkte jag stoppa nu, för nu tycker jag att du kan labba runt med det här. Det går att lägga hur många versioner av Surge som helst och testa olika instrument. Så ska jag prata mer nästa gång om hur man spelar in audio från en mikrofon och sånt. Tack för mig för idag. Simma lugnt.